Välkommen till den här demonstrationen av Aerogrips nya limkapare som är utväxlade med stegvis matning. Just den här modellen går upp till 13 mm och är enhandsfattad. Nu ska jag visa hur enkelt det är att kapa linor med de här kaparna. Först öppnar jag käftarna på det här sättet. Jag lägger in linan. Stänger den. Och sen är det bara att mata. Så. Och ett fint snitt blir det också.